det kostar poäng. Nej, men vad gör du nu då? Han är på bordet. Det kostar poäng. Vad är det? Jag har 650 här. Jag har 650 poäng. Jag är lite nervös över att du ska gilla honom. Nu är det en kissika. En kissika. Dressen måste jag handla 100 och du får rabatt 650. Kolla, hon älskade katten. Det är bra, så det är bra att börja med. Hon får kontakt med djur. Det är en liten. Han är helt lugn liksom. Anton, nu ska jag slicka mig inte på honom. Han ser ut som slappan. Släpp! Han ser ut som slappan. Kissika. Ja, man ska vara försiktig. Ja. Försiktig. Det är Zlatan. Kolla, det är Zlatan. Project Zlatan. Kolla. Bra jobbat. Project Zlatan. Mamma.